Idag ska vi så majs, plöja, vi kupar till potatis, vi harvar och vi ska köra gödning och lova och spruta på morgonen. Jag ska själv med iväg med vår nya Väderstad Centrumfil som vi kör med för första gången i år då. Grabbarna har ju klämdag eller lov idag så Gustav har varit ute och tvättat traktorn så den är i ordning och reda, så ska han plocka sten sen och den stora grabben är igång och harvar för potatisen. Nästan ingen regn alls. 12 mm hade en lantbrukare fått sedan nyår på fastlandssidan. Så det, och idag regnade det 0,5 millimeter på morgonen. Så man är ju glad om det står 1,8. Så det, vi får hoppas. Nu ska jag ha luft i. Vi kör 3 kilo va? Ja, för det var 2,5. Vi har testat case lite och kört. Vi har ju 4 case och sen 4,50 och en Klas. Men nu har vi haft en ny 7,28 på demo ett par dagar. Fredrik har sått med spiriten och sen har vi haft en 9,42 som vi har testat med harv och kultivator. Med goda resultat. Det funkar ju bra, gör det ju. Men vi har ju bara kört 1100 timmar, 800 timmar. Man får ge det en chans. Men de andra fäntarna har vi ju kört 10 000-tals timmar med under åren. Vi har ju kört fänt sedan 07 annars ju. En sån säck ska vi fylla majsmaskinen med till. Jag fick 40 hektar till där nere. Jag har tagit lastan och stengripen och sen på bilen med. Så får jag ju diesel med. Och så får jag åka hem och hämta gödningen då. För egentligen så ska ju du börja med gödningen. Så det är om vi ska ta lastan och gödning och låta den här stå kvar. Så jag hämtar den sen. Ställer du av den där tankar, koppla stengripen, så ska vi koppla bilkärran. Den säcken får du inte slänga, den vill jag ha igen. Vad är det du ska ha med dig där? Ja, men vad fasen, vi tar transporten med oss. Ja. Vi kör harva här till potatisen vi ska köra ett försök på. Och jag har med mig en lastmaskin som plockar av stenen efter harven. Så det är handbollar och neråt är kvar. Så vi kan stenstränglägga det här sen till potaterna. Vi har kört 2 gånger med topdownen, 25-26 cm djupt. Och plockat av stenen, så vi har varit med stenbrytaren och lastmaskinen och brutit upp stenen först, och sen har vi åkt samlat ihop all sten med stengripen. De största är borta, så nu är det bara handbollar och fotbollar kvar i storlek på stenen då. Så vi stenrifsat den här åken 3 gånger nu på 3 år och sen plockat sten och så hela tiden med lastmaskin och fått bort all sten så det går och bruka jorden. Plöjt har vi gjort och kört topdownen djupt. Så nu börjar vi få i ordning att det ska bli skönt att ha lite potatis här så man får bort sten och lite annan växtföljd i marken också. Det blir nog bra. Vi har ju kört fänt då som vi startade upp företaget, men sen vill vi testa något annat så
då köpte vi en Claas till harven och topdownen, för det går ju tungt med den här också, gör det. Så den har inte gått sönder någonting eller så, några allmänna fel. Den har hållit och det, men nu börjar man vänja sig vid den, hur den fungerar och så, lära sig inställningarna. Men den funkar väl helt okej för det jag kör den med. Jag tycker om Fentarna, det är oslagbart. Det är något speciellt med dem. Tjena! Hej. Jag var förbi kornet, höstkornet och kollade. Och vi hade ju en plan tidigare i våras av att köra Revitrex och Komet. Ja. Och det känns som den passar bra, den planen. Absolut. Men jag tar med lite komplettering. Ja, det blir ju kanon det. Och sen, alltså det är ju inte så långt bort. Det Nej. går ju snabbt som fasen i kornet nu. Och planen var ju med tillväxtreglering också mot axbrytningen. Precis. Så alltså den måste man köra innan eller senast när boxen börjar sticka fram. Ja. Och det är ju det är inte långt bort. Så det, jag tror det är en vecka 10 dagar. ja, något sånt. Så det är i slutet på nästa vecka om det är något bra spruttillfälle så är det nog precis. lika bra att vara på hugget. Absolut. Och lika då kolla tripsen samtidigt. Ja. Så man inte ger bort sig där. Ja. Men ska vi bära in det här? Det gör vi. Ja. Vi ställer in det så vi får det lite vi vill ha. Sprutade lite där på morgonen ju. Jaha, Körde vetet vad bra. som vi gjorde. Det sista. Ja, det är lite kvar för det kom ju en liten skur där som inte var med just det. någonstans. Ja, det var ju, vad kan det vara, ett par millimeter. Ja, vi fick en kanske. Men det känns ju som det finns ju hopp i helgen. Söndag ja. Ja, i bästa fall kanske det kan bli 20. Ja, det har varit kul. Det hade ju suttit skitbra ju. Vi ska köra idag Ja, det var bra. innan regnet nu. Ja, just det. Och då tänkte jag köra typ 180 kilo vara, Ja. 27. Ja, just det. Och sen fick vi hem kalksalpeter ju. Ja, precis. Så har vi det att toppa med. Ja, men det är ju bra. Ja. För om ni får ut, ni får ut det idag och då blir det ju förhoppningsvis regn på det. Så då kommer det ju snabbt till nytta. Det är tanken. När det är lite värme nu också. Och sen sålde vi duomajsen häromdagen ju. Jaha, Ja. vart blev det? Vid gräs och gräsförsöket i Sörby. Ja. Det blir ju perfekt ju. Sålde vi det. Det, Så jag sådde vändtegen runt. Sådde jag med vanlig ensilagemajs, agromilas. ja. Och sen inuti så körde vi med duomajsen då. Den kan man ju ha som lite riktmärken. När hiresen börjar gro så kan man ju lätt hitta den där. Ja, och precis. då vet man att den kan gro på andra ställen med. Ja, För det är ju lätt gjord. Som bara den där. absolut. Så det, Och sen majsen, den första sådde vi ju den 12 april ju. ja, just det. Det var ju det här vi körde igång maskinen. Vilket här borta? Ja, efter. Bara bort till längs vänster. vägen. Ja, på vänster sida. Jag har inte varit och kollat på det. Men den kanske inte har kommit upp. Men det borde ju vara vilken dag som helst. Ja, eller? ja. Men vi har sålt över 700 renar ju. Ja, det är bra. Och det är ju förra året den här tiden så Jag började vi. precis Jag började på Valborg. Ja. Gjorde jag. Nu är vi inne på Lantmännen och hämtar den nya Centrofil Tempo L. Nu håller vi på att så majs med för fullt väldigt tidigt i år. Vi började den 12 april och så majs, men sen stod vi still någon vecka för att det var bara för att köra igång maskinerna. Men sen började vi efter påsk och det har rullat på bra. Majs är en stor grej för oss. Vi började 0 och så själva 08, då sådde vi när vi startade, då hade vi 150 hektar och så. Och nu är vi nästan uppe på 2000.
alla kunder nästan vill ju att vi har med oss både frö och gödning då, så de köper en helhetstjänst per hektar. Så betalar de för antal frö som går åt. Så maskinen räknar ju precis hur många frön det har gått åt och sen betalar de per frö vad det har gått åt. Så kan de välja utsädesmängd och så precis som de vill. Nu har jag sått 550 hektar än så länge med den här maskinen. Och jag har varit på 100 fält än så länge. Så de snittar ju 5 hektar. Gör de. Så vi fäller ihop och fäller ut och kör. Jag har inte jättemycket stora fält. Här är väldigt fint, ett litet fält men det är fin jord, det är sand och sen finns fukt i botten med. Så här ska det nog bli bra för majsen.